Gruppträning kondition är en praktisk kurs där du får verktyg för att ta konditions- och uthållighetsträning till nästa nivå. Kursen ger dig förståelse för vad kondition och uthållighet har för betydelse för hälsa och prestation. Du får omsätta teori till praktik och lära dig om hur du kan skapa och anpassa pass utifrån syfte, träningstempo och de aktivas känsla i kroppen kopplat till olika puls och träningszoner. Du får kunskap om hur du på ett inspirerande och säkert sätt kan planera och leda pass inom och utomhus för olika målgrupper, både inom gruppträning och andra discipliner.